34, 34 eller 34, 35. Ge ett exempel på en funktion på formen y är lika med kx plus m. Med den egenskapen. Vi ska rita 0 till 4 där. Har vi kx plus m dx är lika med 12. Så om vi integrerar den så har vi kx upphöjt till 2, dividerar med 2, adderar med mx med 0 till 4 är lika med 12. Så ser vi att om vi har k multiplicerar med 16, dividerar med 2, adderar med 4m, alltså x är 4. Så ser vi 8k, adderar med 4m. Är lika med 12. Det är redan 12 den där egentligen. Om k är lika med 1 och m är lika med 1. Ni kan börja med det. Så har ni y är lika med den första. Kx plus m. Så har vi y är lika med k är 1. Så x är där med 1. Prova det. Vi provar. Så har vi 0 till 4. Så har vi x plus 1. Dx. Så har vi x upphöjt till 2, dividerar med 2, adderar med x. Det är 0 till 4. Så har vi 16, dividerar med 2, är 8 plus 4. Vill ni ändra den här förhållandet, till exempel vill ni göra att k är 2? Så vad blir det m då? Så har vi 8 minus, multiplicerar med 2. Den här använder jag. Det är redan 16. Det måste vara plus 4 multiplicerar med negativ 1 ska det vara. Är lika med 12. Det är också 12. Så det måste vara här är negativ 1. Så ska vi titta. Så y är lika med 2x minus 1 blir det. Så om vi gör 0,4. 2x minus 1 dx är 0,4. 0 till 4 menade jag. Förlåt för det. Så har vi 2x upphöjt till 2, dividerar med 2, subtraherar med x. Så 0 till 4 då. Så har vi, den där är 1, så har vi 16 minus 4. Det är också 12. Så det går bra. Så det är oändligt många. Så vi har lapp n där nu då, n. Bestämmer ni att k är 3, så, eller negativ 1, ja just det, k är lika med negativ 1. Så har vi 8 multiplicerar med negativ 1 plus 4 multiplicerar med m blir det. Här har vi 8 ju. Så 12 minus 8, 12 plus 8 är 20, då blir det 5. Så m multiplicerar med, är lika med 5. Det här är 12. Så har vi y, den tredje exempel som jag ska ge nu då är att negativ x är därmed 5. Så blir det. Ska vi titta? Från 0 till 4 så har vi negativ x är därmed 5 dx. Så får vi negativ x upphöjt till 2, dividerar med 2, adderar med 5x. Det är 0 till 4. Så har vi negativ 0 till 4. X upphöjt till 2, det är 16, dividerar med 2, det är negativ 8, adderar med 20. Det är också 12. Så vi har fått 1, 2, 3 exempel. Ni får reda på andra. Alla dessa tre är rätt.